Idag ska vi tala om några mycket angelägna ämnen som har att göra med hur vi säkerställer individers värdighet, säkerhet och frihet. Dels kommer vi förstås att nämna de mänskliga rättighetsdagarna, Nordens största forum som genomfördes här i Skellefteå förra veckan. Och det andra aktuella ämnet är den nationella aktivitetsveckan, en vecka fri från våld som pågår hela den här veckan, och då vi belyser en fråga där vi har som kommun ett ständigt pågående arbete. Välkommen Jörgen Svedberg, demokratilots på Skellefteå kommun, och jättevälkommen Elin Pettersson som är våldpreventionssamordnare. Tack. Jag vänder mig till dig först. Vi hade de här dagarna förra veckan. Några reflektioner från din sida? Ja, väldigt inspirerande dagar, MR-dagarna, och jag skulle säga även lärorikt. Det var ju över 90 seminarier som man kunde förkovra sig i. Och så tycker jag framförallt att personligen att man får träffa så många som har samma uppdrag som en själv, som jobbar med mänskliga rättigheter. Och mitt fokus är ju barnens mänskliga rättigheter. Det finns ett otroligt engagemang kring de frågorna. Som du sa Jörgen, en viktig aspekt av mänskliga rättigheter är just barnens rättigheter. Och jag vet ju att det pågår ett jättebetydelsefullt arbete i den här kommunen. Kan du berätta lite mer om det? Ja, men det kan jag. Vi har ju i Skellefteå kommun en barnrättsgrupp som består av tjänstepersoner från alla 6 förvaltningar som representeras. Och vårt uppdrag i barnrättsgruppen är ju att dels att bevaka barnrätten, men även att sprida kunskap om den. Men framför allt att liksom skapa goda förutsättningar för våra barn och unga att få vara delaktiga i frågor och beslut som rör dem. Allt från de som är 0-6 år, 7-12 och då 13 upp till att man blir myndig. Sen vad gäller barnkonventionen, så juridiskt berör barnkonventionen endast vi offentliga aktörer, alltså vi kommuner, regioner, riksdag och regering, alltså staten. Och vi är ju skyldiga tillsammans, vi offentliga aktörer, att tillgodose barns rättigheter och säkra dem. Och där är ju staten ytterst ansvariga. Så därför tycker jag det är viktigt att alla anställda inom Skellefteå kommun skapa någon form av gemensam kunskapsbank eller kunskapsgrund. Därför har vi släppt nu på lärplattformen en grundutbildning i barnrätt som alla kommunanställda kan gå och liksom skaffa sig mer kunskap. Och jag tror att det är viktigt att vi alla som är anställda i kommunen har den här gemensamma grunden, för då kan vi prata samma språk och vi kan också påskynda implementeringen fullt ut i alla verksamheter. Sen har jag faktiskt en nyhet att berätta. Spännande. Det är att förra veckan i samband med MR-dagarna så blev Skellefteå kommun återigen diplomerad barnrättskommun av Unicef Sverige. Och det känns fantastiskt roligt. Vi blev det första året 2019 och var det 5 år. Och nu igen då, 2024 och framåt. Det känns jättekul. Och det är också ett kvitto på allt arbete som görs. Alla som jobbar med barn, direkt eller indirekt med barn. Barnen är vår framtid. Nu ska jag gå till Elin. Vi är mitt uppe i den här kampanjveckan, en vecka fri från våld. Vad händer under veckan och kan du ge oss några exempel på det? Ja, men precis, det stämmer. En vecka fri från våld är ju en årlig kampanj som sker över hela landet. I Skellefteå så tjuvstartar vi faktiskt redan förra fredagen med ett välbesökt fackeltåg med gripande tal från ett antal viktiga aktörer på området. Och under den här veckan så fortsätter aktiviteterna. Vi har ett antal byggnader i stan, inte minst Sara kulturhus som lyser orange den här veckan, vilket ju är sprunget ur Orange Day, som är FNs initiativ för att belysa mäns våld mot kvinnor. Och på tal om Sara kulturhus så har vi där också en jättefin utställning den här veckan som är gjord av mediaeleverna i årskurs 2. Den har suttit uppe under MR-dagarna och finns att ta del av till och med den 24 november. Så den tycker jag att man ska passa på att besöka. Det sker också på skolorna andra viktiga aktiviteter under veckan för att jobba förebyggande mot våld och för att öka trivsel och trygghet. Det finns många intressanta föreläsningar att ta del av, exempelvis via Länsstyrelsen. Sen tycker jag också att man kan gå och besöka vår egen sida på kommunen, ett Skellefteå fritt från våld, där det finns mycket bra information. Den finns upplagt nu i filmen som heter Våldsspiralen, som är ett väldigt fint underlag för att prata kring våld. Så det kan också vara en uppmaning att man kanske själv kan passa på att ta tillfället i akt den här veckan att
ja, men exempelvis utifrån den filmen prata om våld. För vi vet att vi förebygger våld bäst om vi gör det tillsammans. Både på arbetet men också som privatpersoner. Jag har själv sett den filmen, en mycket, mycket gripande film. Men det handlar ju förstås inte bara om den här kampanjen, arbetet mot våld. Hur sker det här resten av året? Nej, men självklart är det ju så att Skellefteå kommuns arbete runt våld pågår ju förstås året om. Jag som precis har börjat på min tjänst som våldspreventionssamordnare men också inom Skellefteå kommun är otroligt imponerad av allt fint arbete som görs. Men som vi alla vet så växer ju Skellefteå. Vi är ju ansedda som en relativt trygg medelstor kommun där det finns god social insyn, många känner varandra, men att vi växer utmanar ju det. Och parallellt med det så finns det ju också utmaningar kring våld på nationell nivå. Så våldpreventivt arbete är ju definitivt på agendan. För att titta på hur Skellefteå kommun bäst kan möta de här utmaningarna så har det de senaste åren pågått en projektperiod där man har tittat på vad som görs och vad som behöver göras framåt. Inte överraskande så ser vi att det görs massvis med bra saker. Vi har glädjande nog både aktörer och insatser på många nivåer. Vi har ett kommunteam för våldsprevention. Vi har också en lång tradition av förebyggande arbete, goda nätverk uppbyggda på det området och vi har en politisk inriktning som syns i våra styrdokument. Så det är väldigt positivt. Sen om vi ska titta på vad man också såg kring vad vi kan göra bättre så såg man att i ett växande Skellefteå så vi behöver säkerställa att vi tar ett helhetsgrepp när vi jobbar i de här frågorna. Vi behöver titta på att vi arbetar systematiskt och det kommer att behöva samordning för att det här ska fungera på ett så bra sätt som möjligt. Det är också där min roll som våldspreventionssamordnare kom in. En annan viktig del kommer att vara att säkerställa att vi utöver det viktiga jobb som görs kring våld som sker och våld som har skett också jobbar med våldets orsaker. Och hur vi bäst ska göra det här framåt är ju något som jag nu tillsammans med många andra ska titta vidare på. Men en sak som vi vet redan nu det är att det här ska vi göra genom en hela kommunen-ansats tillsammans där var och en av oss som arbetar inom kommunen kommer att vara jätteviktiga. Återigen, ett viktigt tillsammansarbete och det här är ju som sagt otroligt viktiga frågor som det gäller att jobba med året runt. Men bra också att ni ser att det här lyses upp dels under MR-dagarna, att det blir liksom fokus på det. Mänskliga rättigheter är inte alla förgivna. Nej. Och också att det här får ett fokus under en hel vecka. Men som sagt, ni kan läsa mycket, mycket mer om det här på Skellefteå kommuns webbplats. Tack till alla er som har lyssnat idag. Vi syns igen om ett par veckor.